Välkomna till Gotlandsspelen sommaren 2012. Vi kommer att visa mixdubbel på elitklass. Och det kommer att spelas mellan Christian Pettersson och Caroline Gate. Och de kommer att möta Patrik Andersson och Anna Olsson. Både Christian Pettersson och Caroline Gate har sitt ursprung här på Gotland. Medan de nu spelar för lagen Täby och Fyrisfjärden. Vi har också på andra sidan Patrik Andersson från Göteborg och Anna Olsson från Sävsjö. Paret närmast oss, Caroline och Christian, 16-19 år gamla. Medan de längre bort på bortsidan är 25 respektive 23. Så vi får se hur det går. Nu kör de igång. Och Christian och Caroline tar ledningen med 1-0. Kvitterat. Ett lika. Christian utökar. Det blir en härlig kortboll från Anna. Två lika. Den gick för långt ut. 3-2. Caroline och Christian utökar ledningen. Serven går över. 3-5. Härlig fight om den bollen. Sex fyra. Den går ut. Patrik och Anna reducerar. Kvitterat. Den döms ut. Christian och Caroline tar ledningen. Sex. Lätt block för Patrik. Reducerat. Stoppen kommer i nät. Gick i nät för Anna. Högt tryck från Caroline.
går deras väg. Nu gick inte över. Kvitterat, 10 lika. En hård smash ger Christian och Caroline ledningen in i första breaken. Imponerande här av Christian. Han säger sig själv att han är huvudsakligen singelspelare. Men här tycker jag att han visar goda takter att spela mixt. Och på andra sidan Anna. Ja, trots att Christian pressar henne till det yttersta så möter hon upp och gör ett väldigt, väldigt starkt intryck. Patrik har inte fått komma med i matchen knappt här, så att vi får se om han hittar in. Och Caroline som i sitt normala spel har koncentrerat sig på mixt och dubbel tillsammans med Christian här leder. Så än så länge så hänger de bra med, om vi kallar dem ungdomarna här, jämfört med Patrik och Anna som är några år äldre. Jag tycker det ser väldigt fint ut än så länge. Christian utökar ledningen. 12-10. Försök till en smash-retur. Gick inte vägen. 11-12. Servern går över. 13-11. Både Caroline och Christian försökte nå den, så att det blev stor lucka på högra halvan som Anna utnyttjade till fullo. Topp 13. Så den går ut på sidan. Så man går över. Högt tryck från Patrik. Lönar sig. Caroline snett släpper den mitt i luften. Den seglar ut över sidlinjen. En härlig snärtsörv. Lurade Anna lite. Även om hon försökte nå den så gick det inte riktigt. Sjutton. Annas slag letar sig över nätet. 16-17. Släppte den från att träffa den nätkanten. Men blev ändå tillräckligt lång. Kvitterat. Dömer den för lång. Servern går över. Mm.
Anna med ett lysande försvar. Jag tillbaka serven. Jag försökte den backhand. Dropp. Gick inte vägen. Det är ett härligt försvar från Anna. Det var alltså två stycken setbollar i första set för Patrik och Anna. Första setbollen avbetad. 19-20. Och Anna och Patrik tar första set med 21-19. Vi ser en bra lektion i mixspel. Bollarna kommer nära nät, lyfts så sällan som möjligt. Och när man väl lyfter så försöker man lyfta den så högt upp som möjligt. Och när smashen kommer så lyfter tillbaka lågt eller lyfter den diagonalt. Så att killen då som oftast står bak får springa i sidled. De spelar väldigt väl. Patrik börjar som sagt ligga komma in i matchen. Så att nu har Patrik och Anna har visat starka takter. Och Christians inledande starka spel har inte lyckats slå hål på Annas starka försvar. Så att i det här läget så behöver Christian och Caroline goda råd av tränare, Carolines pappa här, som dirigerar och visar hur spelet ska spelas. Nu kör vi igång med andra sätt igen. 0-0. Patrik dömer ut den. 1-0. Få ett till Patrik och Anna. Serven går över. Carolines lyft går utanför. 4-2. Christian möter den serven bra. Och lägger in den något. Lite för kort snart serv. Öppnar upp på en smash från Caroline. 5-4. Ett lätt plock för Christian. Och kvittera matchen. Så de går över. 6-5. Christian skjuter utanför. Så hon går över. 6-7.
Sju lika. Caroline skjuter utanför. Sören går över. Här är det kortboll av Christian. 8-9. Caroline skjuter utanför. Patrik skjuter också utanför. 9-10. Kvittera, 10 lika. Och en bra serv från Caroline gör att Christian och Caroline tar dem in till pausen i andra set. Nu ser vi hur viktigt det är med serven i mixdubbel, att den ligger precis rätt. Anna servar lite ovanligt med forehand, medan de andra tre servar med backhand. Och härifrån så är det, ser man då hur de försöker serva så högt som möjligt för att få bollen så snabbt över nätet. Men man får inte serva över midjehöjd. Bollen får inte vara över midjan när den träffar. Patrik är lite på gränsen här, men eftersom motståndarna inte klagar så är det väl okej i alla fall. Caroline får inte över den nätbollen. 11 lika. Både Caroline och Christian skulle gå på den bollen. Öppnar upp andra sidan av planen. 12-11. Patrik server. Serven blev lite för hög. Nu då Christian kunde trycka ner den direkt. Kvitterat. Bra nätspel av Patrik. Fångar dem direkt i när de kommer över nätet. Christian dömer in den. Anna sover i nät. Caroline direkt på det. Kvitterar återigen matchen. 14 lika. Anna plockar lätt ner den. För att få tillbaka serven. 15-14. Patrik servar för långt. 15 lika. Dömer in den. 16-15. Och Patrik missar backhanden. 17-15. Nu ökar till 18-15. Christian försöker rädda bollen. Patrik var lätt placerad för att kunna trycka ner den direkt. 16-18. Sören går över. 19-17.
Christian dömer ut den. Fyra stycken setbollar för Christian och Caroline. Och Caroline dunkar ner den i golvet. De har förlängt det här till ett tredje avgörande set. Det börjar bli riktigt rafflande. Jag tycker själv att det nästan borde vara tvärtom. Att Christian och Caroline var bättre i första set och de förlorade. Och nu när Patrik och Anna har kommit igång, ja då förlorar de. Så det är lite märkligt. Så att mitt enda tips är att jag tycker att Patrik och Anna har kommit in i matchen. Och att i det spel som de har visat är något starkare par, även om de nu förlorar andra set. Så att vi ser vad som händer i tredje. Om Christian och Caroline kan samla ihop de goda råd de får här och kunna ta hem tredje set. Eller om Patrik och Annas längre erfarenhet fäller avgörande. Nu kör vi igång tredje och avgörande set. Caroline servar. Ah, nej, beredd framme vid nät då. Plockar den. Och då ser väldigt enkelt ut. 1-0. Få noll till Patrik och Anna. En stor inledande ledning för Patrik och Anna. 4-0. Den går ut, serven går över. 1-4. Serven går över. Nu Patrik dunkar hårt ner den i marken. Caroline får tillbaka. Gör serven tillbaka. Härliga plock från Caroline. Hon räddade verkligen. Räddade verkligen den poängen. Härligt spel från både Christian och Caroline. Här är kvaliteten av de senaste två bollarna. Servern går över. Patrik servar. Patrik dömer ut den. En härlig surfsvar från Caroline. Pressar ut den i vänster hörnet.
Christian skjuter i nät. Så man går över, annars över. Ja, då tar alltså Patrik och Anna tredje set in i pausen. Ja. Spelkvaliteten tycker jag har höjts betydligt nu här. Alla fyra är bra med, och visserligen tycker man kanske att spelarna missar lite grann. Men också med högre tempo så blir det så att man inte riktigt hinner med. Men som jag antyder redan i pausen, eller andra och tredje set, Patrik och Anna har visat att de är, har en växel till att lägga i. Så att Christian och Caroline får verkligen samla ihop allt de kan för att de ska klara det här. Servern går över till Caroline och Christian. 6-11. Servern går tillbaka till Patrik och Anna. Patrik skjuter i nät. Christian servar. Härligt spel från Caroline. Hon visar verkligen hennes tekniska skicklighet. Christian Sova, 9-12. En härlig smash från Christian. 10-12. Lite för kort serv. Öppna upp för en hård smash från Patrik. Servern går över. Den går in. Reducerat återigen av Caroline. Patrik skjuter utanför. 12-13. Nu servern går över. 14-12. Duell mellan Christian och Patrik. Patrik vann. Patrik dömer ut den. Skapar sig Patrik och Anna en liten lucka. En liten luckas ledning. I slutet av tredje set. Utförsbacken blir tyngre och tyngre. Patrik dömer ut även den. Patrik skjuter utanför och servern går över. Anna skjuter i nät. Servern går över. Har de skaffat sig 6 stycken matchbollar här i finalen. Rättare sagt round robin gruppspelet. Alla matcher är viktiga. Har de alltså tagit sista setet här, och Patrik och Anna vinner sin match här.
Jo då, de lite mer rutinerade, Patrik och Anna, tog hem det till sist här, även om Christian och Caroline gjorde en stark insats. Man kan säga i alla fall ana att trots deras ungdom har de en talang för det här med mixt och dubbel. Så att om några år här så kommer det säkert att gå kanske annorlunda om de här möts, de här paren. Så att vi får önska Christian och Caroline lycka till i sin fortsatta karriär och hoppas det ska utvecklas på ett fint sätt. Tack för oss från Gotlandsspelen. Tack för oss. Mikael Svart, Borgunnar mot Borgunnar-Lidinge, möter Samuel Andersson, Hampus Jönsson, Jönsson-Borg, bana 3.